Då är det klart för startlopp 1, Karlstad Metallisering ABs lopp. Klart. Ett. Två. Kör. Iväg har vi dem då i dagens första lopp utifrån 6 Catch the Dream, galopp 3 Savien. 6 Catch the Dream mot ledningen utifrån 7 Glen Eagle som då galopperar. 6 Catch the Dream, kortgalopp, galopperar fortfarande, gör 2 O'Hara Blue Chip, markförlust för 9 Julita. Karl-Johan Jeppsson, han leder med 6 Catch the Dream. Liten lucka ner till 4 Celebrity, där bakom nummer 1 Lady Sugarcane. Vi har där som fjärde nummer 8 Energy Zone. Ur den första svängen, 5:e häst på innerspår, nummer 10, första vaj. Väg upp för 500 meters passering, 6 Catch the Dream är det som leder. Halvvarvet har vi avverkat i trakterna runt 1:18,6. Nummer 6, Catch the Dream, har i ryggen nummer 4, Celebrity. Då dras tempot ner här. Karl-Johan Jeppsson tar upp nummer 6, Catch the Dream i ledningen. 4, Celebrity är i ryggen på ledaren. Ut som första häst i andra spår, nummer 1, Lady Sugarcane. Andra utvändigt ser vi nummer 10, första maj tillsammans med Morgan Ivarsson. Tredje ytter, RF Johan Selström bakom nummer 12, Pack Leader. Avslutar i andra spår, gör sedan 7, Glen Eagle. Tredje på innerspår, 8 Energy Zone, fjärde invändigt 5 Saint Miami, där bakom 9 Julita. Sedan återkommer 3 Savien i andra spår när vi har 1000 meters passering på 1:21,3. Lugna gatan där framme i dagens första lopp, 6 Catch the Dream när vi strax går ut på slutrundan, 1 Lady Sugarcane som första häst i andra spår, fortsatt i andra ytter 10 första maj. Tredje ytter för 12 Pack Leader, fjärde häst i andra spår, 7 Glen Eagle. De har de här med mindre än 900 meter till mål, 6 Catch the Dream. Man för med ett Lady Sugarcane på utsidan, 4 Celebrity är i ryggen på ledaren. Då ser det ut som att Johan Selström är på gång i spåren med nummer 12 Pack Leader. Vi går ut här på den sista bortre långsidan, 12 Pack Leader attackerar då ut i tredje spår. Invändigt har vi fortsatt 6 Catch the Dream i ledningen. 12 Pack Leader, gott gående sen bit ut i banan. När vi strax går in mot den sista svängen, 6 Catch the Dream leder med ett Lady Sugarcane på utsidan. Ut i tredje spår nu, 12 Pack Leader. Full fart nu med 400 meter till mål när Jakobsson trycker till med ett Lady Sugarcane. Ett Lady Sugarcane tar över med 350 meter till mål. 2:12 Pack Leader är på utsidan. Dessa två får en lucka ner till nummer 6 Catch the Dream och 10 första maj. Vi svänger in på upploppet i dagens första lopp invändigt. Där har vi fortsatt nummer 1 Lady Sugarcane på utsidan. 12 Pack Leader, de är sida vid sida. Då är det grepp för Johan Sedström och nummer 12 Pack Leader. 12 Pack Leader kopplar greppet och går undan den sista biten. Johan Sedström inleder, 12 Pack Leader.